går ju att sätta betyg på allting nu för tiden. Filmer, böcker, restauranger, hotell, till och med dejter. Men problemet är att betyget reducerar hela din upplevelse till en siffra. Från att den är härlig, fantastisk, trevlig, lite lång, men kul, spännande, men också lite vemodig till en 4. Och siffran går ju att jämföra med alla andra siffror, i alla andra betyg, på alla andra upplevelser. Statistik från miljontals betyg på Netflix visar att medelbetygen folk sätter på filmer sjunker lite grann för varje film de ser och betygsätter. Det är som att alla blir kräsna filmrecensenter. Dessutom blir vi kräsna av andras betyg också. Folk som får veta att en film de ser har fått ett lågt betyg tycker själva att filmen är sämre. Det vet jag. Vi har testat på hundratals människor. Folk som före filmen fick veta att de fått ett lågt betyg tyckte sen mindre om filmen än om de fick veta att de fått ett högt betyg eller inget betyg alls. Och samma sak hände när vi lät folk smaka på choklad. De som fick veta att de fått ett lägre betyg tyckte också att den var mindre god. Så därför, sätt inte betyg så ofta. Så njuter du mer av dina upplevelser. Och titta inte för mycket på andras betyg, utan känn efter själv. Och för allt i världen, betygsätt inte din dejt. För båda skull.